Och vi sitter fast med kemi här borta. Vad säger ni om det? Det är nog inte mitt starkaste, men jag tror jag har ju en fantastisk hjälp här. Vad känner du, Nelly, för kemi? Jag tycker det känns bra. Har man kemi när man går i femman? Då är det mer biologi än någon, ja, men vi har ju lite kemi. De är klara med kemi. Jag tycker att ni verkar ha väldigt bra kemi. Vi har superkemi. Ja. Och grejen är den, jag tror inte att vi hade kemi. Eller så var det precis den lektionen jag satt och ritade dansklänningar eller något sånt. Ber om ursäkt till min kemilärare. Ja. Sorry. Vi måste titta vad som finns bakom årskurs 4, kemi. Ja. Oj, se där! Wow, vad kul! Det är alltså min fråga. Ja, väldigt spännande. Och jag brukar alltid förbereda mig lite och preppa lite grejer, så jag ska se om jag kan få in en liten vagn här kanske. Kanoners. Vad är det där? Nej, men det här är ju alltså en vagn med fem skålar som innehåller lite olika ämnen. Men i en av dessa är det natriumklorid. Och jag skulle behöva att Alfred kom hit och sätter sig på pallen. Varsågod. Kan du slå dig ner där? Ja, det är vad är det här? Nej, men du ska hjälpa till så programmet blir bra. Du är programledare, sätt dig på pallen. Ja, ja, okej. Och då skulle jag sen vilja sätta ner... Jag gillar inte de här glasfrågorna. Han kommer hit och så kollar du runt lite på skyltarna. Vi har bland annat vinäger, kanel, potatismjöl. Kakao står det. Kakao, diskmedel och salt. Ja. Du funderar lite och när du tror att du har rätt svar, då går du fram och så säger du det och låser in det. Mm. Och sen kommer jag ta en sked av det då och mata Alfred med det innehållet. Men, ja. Nej, skämtar du? Nej, men det är så reglerna är. Nej, men jag tänker ju inte äta. Jag kan inte äta diskmedel. Låt nu Ann få tänka. Ja. Nej, men jag kan ju bli sjuk av det här. Nu, du får tänka på vad du väljer nu. Hur går tankarna? Nej, men alltså jag är ju inget geni när det gäller kemi. Det har vi ju redan konstaterat. Ja. Jag vet ju vem som tänkte att jag kanske skulle få den frågan. Ja, okej. Okay. Så Nelly kanske kan kemi. Men jag tror att Nelly hon kan det här. Och jag tror faktiskt att jag tror att jag kan, men jag vet inte. Nej. Jag tror du kanske hellre hade tagit några andra grejer, men jag tror att jag... Tänk inte på vad han tänker. Tänk det du tycker. Kakao hade du gillat. Är det inte natriumklorid? Nu ska vi se här. Kakao, den kemiska beteckningen. Potatismjöl, nej. Vinägrett, nej. Diskmedel, nej. Nej. Inte. Nej. Men jag tycker jag du går fram och så låser du in ditt svar så blir vi klara här snart. Jag gissar på att det är salt. Salt. Då ska vi se. Jag bara sätta på vänta nu Alfred. Nej, men jag kan bli sjuk av salt. Ja, men jag får man kan ju få salt. Nej, men, nej. Eller finns det inte något som är salt över, alltså inte överdos? För mycket, ni var snäll. Nej, absolut inte. Nej, vi får ta lite grann bara. Nej, men det är alldeles för mycket. Det här är en tebit. Så? Ja, men det är ju mer än vad jag konsumerar på en vecka med salt. Öppna mun. Nej, men jag... Alfred, hela svenska folket sitter och väntar. Öppna mun. Ja, men... Så? Ja. Och jag kan ju meddela då att salt är rätt svar. Så. En applåd till Alfred. Gud vad det svider på mina läppar. Jag måste ha lypsyl eller någonting. Det är fräter. Fy äckligt. Ja. Men det här betyder alltså nu att du fick rätt. Ja, tack. Ja, Alfred gjorde en jättebra insats. Bra. Ska jag säga. Tack. Du får också... Du får ta det haklappen. Ja, ja, men jag kan inte tänka på det nu. Jag måste dricka vatten. Ja. Och nu ska vi gå vidare igen. Kolla på spelplanen. Det är ju Kenneth. Ja, det är du som ska välja. Det finns fyra ämnen kvar. Alltså, du kan välja. Det är spännande, för nu är det alltså 15 000 kronor lika. Ja, det är det. Kör ni matte? Ja, men vi tar matte. Bra. Då tycker jag att de har valt årskurs 2 matematik. Så vi kollar på årskurs 2 matematik. Nej, men kolla där! Ja. Som jag har längtat efter det här. Claes matade mig precis med salt och nu är det dags för mig
att ta revansch. Så att jag väntar på den här lilla ställningen kommer in här. Vad är det där för jävla ställning? Jag har snickrat ihop av en gammal gungställning här, ser ni? Ja, vi ser. Och jag behöver Claes hjälp till det här naturligtvis. Så du kan komma och ställa det här, Claes. Okej. Vi ger en applåd till Claes så att han klarar av det här. För det här kommer bli... Det kommer bli tufft kan jag säga. Och ni ser att det står små krummelurer på de här hinkarna här. Mm-hmm. Och du, Kenneth, ska då välja vilken hink du tror att det står nummer 9 på i romerska siffror. Aha. När du har valt en hink, då ska du ta Claes. Och så placerar du honom på en av de här pallarna. Okay. Och då så ska Claes dra i snöret. Amen. Och, se, och så får vi se vad som kommer ner från den här hinkan. Men då får vi se vad som kommer ner. Någon måste veta vad det som är där i hinken. Jag vet exakt vad som är där i. Ja. Jag ska berätta det. Att om det är rätt svar, då kommer det popcorn. Okay. Alltså poppade popcorn. Ja, men det kan jag köpa. Ja, vad är det om det är fel svar? Ja, då är det likmaskar. Sluta. Ja, det är sant. Vadå? Nej. Ja, eller maskar. Alltså, det är en typ av mask. Det kan vara likmask. Så jag är inte helt säker. Du, alltså, vad har det här blivit för tv-program? Du försöker plåga varandra. Alltså, äckliga maggots. Nej, men usch. Ja, det kommer regna ner och det kommer komma in här nej, och i öronen överallt. Sluta. Så att det blir jättespännande. Aha. Tycker du inte det, Kenneth? Jättekul. Verkligen. Du får tänka till här nu. Vill du göra en rolig tv? Ja. Alltså, då väljer du fel svar, va? Ja. För att, tänk lite underhållning. Jag kanske inte ens behöver tänka till. Det kanske blir jäkligt bra ändå. Pengarna går. Svarar du rätt så går pengarna till väljare. Ja, okej då. Vi får väl tänka så. Ja. Men du får gärna komma fram. Ja. Och det är alltså, du ser de här... Ja, applåd till Kenneth. Ja. Men vi ska ju inte signa det här. Jag tar fram signa nu så att de har koll på det här. Vad luriga ni har varit här. Då har ni sett dem här. Ja. Mm, då kan ni ta plats här borta igen. Hopp. Tänker du nu, Kenneth? Jag tänker ju på att jag hade ju önskat att det stått... någonting. För allting där, de tre vänstra där blir ju liksom 9. Så nu måste jag välja, vad är rätta? Och där har Saina låst in sitt svar, Kenneth. Vart vill du att Claes ska sätta sig? Under, under vilken hink? Jag ska hjälpa dig. Men jag tycker du kan komma fram och så sätter du Claes där. Ja, det är bättre än att säga. Det blir bra, det blir liksom maximal förnedring. Ja, jag sätter mig här. Så där, du sätter alltså honom. Vänta. Där, nej. Ja, man får inte dra inte i den. Så där, och så kan du bara hänga den försiktigt. Så. Och så kan du låsa in ditt svar då. Det är förnedrad i tv. Ja, nu får det vara där. Så där. Saina, du bestämmer jag mig. Där har Kenneth låst in sitt svar och han valde alltså hinken där det står IX. Men frågan var alltså vart det står 9 på de här hinkarna i romerska siffror. Och nu ska vi alltså ta reda på svaret, så varsågod Claes och dra i snöret. Tack! Nej! Jag drog! Där kom det! Och det var helt rätt och det betyder att Kenneth går upp i ledning med 20 000 kronor. Och det blev inte så roligt som jag hade trott. Men jag vill ändå se, det var liksom... Jag tyckte du gjorde väldigt bra, Kenneth. Ja, det gick jättebra. Det var såna här som du skulle ha fått över dig. Men du sluta! Vad håller du på med? Snusk! Ja, men det, något jag åt salt precis så men fick du kan liksom inte salt ändra spelreglerna i munnen. Usch, vad hemskt. Ja, men... Vill du se fortsättningen så kan du klicka här för att komma till hela avsnittet. Glöm inte att prenumerera på vår YouTube-kanal och det gör du via den här knappen. Vi ses. Hej då.